Hej allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det onsdag den 16 december. Klockan är 10:22. Alltså, jag vaknade egentligen lite sent. Jag ska vara i skolan 11:45. Men jag ska ta några bilder. Eller hade jag tänkt, jag och mamma. Alltså jag måste ta samarbetsbilder nu. Men alltså, ni ser vädret just. Alltså det är shit. Okej, man kanske inte ser, men alltså det är verkligen skitmörkt. Just det. Kanske tar det först. Oj, fan. Nej. Fan, det är lockarna. Shit. Alltså på riktigt. Vad ens det här för shit? Alltså den här dagen börjar på riktigt inte alls nå bra. Allt är som rakt. Liksom, se på det här. Wow. Vilka lockar. Alltså det här är skit. Alltså jag ser ju bara ut som ett troll. Alltså. Och alltså allt det här förstör på grund av vädret. Alltså vädret förstör på alla nivåer. Det förstör mitt hår. Det förstör så att vädret är skit nu så att jag inte ens kan ta bilder. Alltså. Oh my god. Ja, nu börjar jag sminka mig. Alltså gud. Alltså vad heter det? Gud, jag är typ irriterad. Nu kommer jag inte reda på vad jag ska säga. Alltså som, det är ett ord som jag vill säga, men jag kommer inte på det. Ja, den här vloggen börjar inte på bästa humör. Hoppas det blir lite bättre idag då. Okej, men jag ska sminka mig nu helt enkelt. Så ser vi sen ifall solen börjar gå upp. Egentligen ska jag göra som liksom om en halvtimme. Vila farfota. Okej, så där. Nu har jag då sminkat klart mig. Okej, man ser inte nu när ljuset kommer sådär. Och alltså håret är ju verkligen inte alls nå bra. Men det såg värre ut just. Alltså hoppas det ändå ser helt okej ut på bild. Sen lägger jag upp det direkt. För alltså, usch nej. Men ja, det här är då vad jag ska fota i. Det kommer bli skitkallt. Men skitsamma, jag vill ha det. Och sen så ska jag ha den här tröjan. Jag tror jag ska fota med den också. Men jag ska börja med det här. Så yes. Men alltså klockan är shit mycket nu. Klockan är liksom 11:04. Och jag har inte ätit någonting ännu. Och jag ska liksom, min lunchrast börja liksom nu. Så jag kommer inte hinna typ äta mycket. Nej, shit. Jag måste börja få nu. Så yes, vi får se hur allt det ena blir nu. Okej, hörni, nu har jag och mamma just haft en liten fotoshoot. Och ja, jag kom precis hem. Klockan är 12:30 nu, så jag är ändå i bra tid. Eller i alla fall alltså, som tillräckligt. Alltså jag brukar vara hemifrån den här tiden annars till skolan. Så jag kommer inte vara som jättesen. Så det är riktigt skönt. Vi typ gjorde den där fotoshooten på typ 10 minuter. Så att det är bra. Och det blev faktiskt riktigt bra. Alltså trots omständigheterna. Jag bara, alltså den här dagen är riktigt, oj. Eller alltså att allt kommer gå riktigt åt helvete. Och nej, det kommer se helt låt nu här. Men jag hinner tyvärr inte. För jag måste äta också nu, för jag har inte hunnit äta. Så att det är nu enda. Men jag kom på att jag ska nästa rast ska köpa smörgås som jag sen äter. För att vi har äldstestan sista timmen. Men vi har det bara i 45 minuter. Så att jag har som 45 minuters rast då. Från efter matte. Så ja, då tänker jag att jag kan äta den här smörgåsen och chilla. Så att ja, och sen när jag kommer hem äter jag riktig mat. Så att nu har jag bara lagat sån här malaxlippa. Som jag ska äta. Men ja, det blev riktigt bra. Jag måste bara hem. Och det händer att hämta ett par nya skor. Så jag hämtar mina sneakers. Eftersom att jag hade på mig det här. Och jag kunde inte köra bil med det. Så jag måste som använda tårna. Och det var alltså nej. Och speciellt, alltså det ska gå gott med elbilen. Det var inte behöver göra så mycket. Men här, nej. Så att ja, men jag ska nu äta snabbt. Och så ska jag och parkera. Det enda som är skit är att det kommer vara fullt på skolan. Och sen har jag ingen parkeringsbricka. Så att nu får jag parkera lite olagligt. Alltså gud, nu måste jag parkera här långt ut åt ingenstans och klockan är alltså, jag är 5 minuter sen här nu. 11:50, men alltså jag tänkte bli påkörd just. Alltså när jag skulle ut, jag skulle se här ifall det fanns parkering och sen så när jag skulle köra ut för att jag såg att det inte fanns någon. Så ens skulle ut där precis i utfarten
så började den backa då och var riktigt nära mig. Och sen så skulle jag kanske börja fara iväg, men sen så såg jag att det kom en bil. Och sen så trodde ju hon att jag hade farit iväg, så hon började backa. Alltså hon var som så här nära bilen och jag var så här bara no. Oh my god, alltså jag kunde ju som inte göra någonting. Nej gud, alltså här var nära krock alltså. Men det var ju som liten krock, men alltså still. Fan vad jag skulle ha varit jobbigt. Naja. Nu ska jag få till skolan igen och vara för sen den här veckan igen. Naja. Okej, så där hörni, nu har jag slutat då. Alltså mitt hår är så platt här på huvudet. Nå, jag har i alla fall slutat. Klockan är 14:30. Vi fick egentligen slut, oj jag kan ta den här. Vi fick egentligen slut lite tidigare. Ja, men vi fick göra uppgifter då sista typ halvtimmen, 40 minuterna. Så att, och sen så typ när det var 10-15 minuter kvar så fick man börja gå. Fast när man inte har gjort det, men jag var sån sådär. Jag var typ nästan klar, så jag bara nej, jag tänker göra det klart nu. Men så det var skönt. Det ska vara skönare ifall jag ska sluta nu. För då ska jag ju fortfarande hem lite tidigare. Och det där var liksom sista mattelektionen vi har nu. Före julen. Alltså, gud vad kyrkan låter mig. Alltså den har plingat på nu i typ 5 minuter. Men yes, jag köpte ingen smörgås för det som jag talade om tidigare. Men jag kom på att jag har tagit med 2 äpplen. Så att jag tänkte att jag kan äta ett sånt nu. Men yes, jag ska nu helt enkelt far till sportsklubb. Jag har fått mammas kort här. Så att jag ska gå och hämta en sån här lapp. För det är ju som sådär på gymmet nu att det är bara 9 personer som... Jag tror det är 9 personer som får vara med på ett pass, som är lätt pass. Så att, och mamma jobbar ju jättelänge så hon hinner ju inte hämta. Så jag kan ju liksom hämta medan jag ändå är i stan. Och nu, jag hade egentligen tänkt göra det först efter skolan. Men hallå. Ja, ja. Det är slut nu. Alltså det är så jobbigt för på elbilen och på lilla bilen så är det olika hela tiden när man ska använda vindrutstockarna. Okej, jobbigt och jobbigt. Ja, men jag har ändå liksom 45 minuter tills min nästa lektion börjar. Alltså jag vet inte egentligen varför vi har liksom bara en 45 minuters lektion när vi ändå skulle kunna ha en timme och en kvart. Men ja, så att jag tänker att jag kan hinna far och göra det nu då istället. Jag skulle ändå få till bilen och liksom byt plats på den till skolan. Men här är det bra, nu har jag hittat en pojke som jag får få till. För jag såg att det var som sådär parkering att man får utan parkeringsbricka och allt sådär. Så nu drar jag iväg mot Brände. Ska jag komma härifrån? Alltså! Kanske du ska flytta på dig? Nej men flytta på dig! Kom igen då! Gud, jag kom på nu att jag inte vloggar någonting. Eller jag vloggar när jag kom hem och blixten var ute. Jag hoppas att ni fattar att jag har kommit hem då. Men yes, jag har då helt enkelt haft äldstes dans. Gick ändå bra, eller var lite confusing där så att... Skriva från mig här! Men nu är faktiskt klockan så blir som 18:19. Yes, alltså när jag kom hem så... kollade jag igenom bilder och åt hotdog. Så kollade jag ännu mer bilder och sådär. Men alltså det är så konstigt idag. Att jag som inte har någonting jag verkligen måste ha gjort. För jag som nu i flera veckors tid typ haft att jag nästan varje dag behöver ha någonting gjort. Speciellt igår. Jag måste ha 2 videos färdigt och det var som måste. Och sen så måste jag ha rummet städat. Och nu är liksom rummet städat. Jag har videorna uppe. Jag tänkte att jag ska redigera nu gårdagens vlogg. Men alltså det är som ingen stress på det sättet. Och jag fick reda på nu att på fredag har vi inte vanlig skoldag. Så det var ju hur skönt som helst. Alltså vi ska få dit först i klockan 10. Oh my god, hörde man min mage där? Men jag har uppdragit på magen också. Jag har inte haft någonting idag. Inga problem. Alltså gud vad skönt. Jag har helt glömt bort det också. Jag menar alltså... hur nice som helst. Alltså jag har inte sjuk någonstans, jag mår inte illa. Alltså, oj. Nice, nice. Men jag vet att det är på grund av sömnen. Eller jag vet inte, men jag gissar det.
Så att nu när jag idag inte heller har någonting jag behöver stressa med, så ska jag verkligen se till att jag går och sover tidigt idag. Vi får se hur det blir, jag vet aldrig. Alltså jag brukar alltid hitta på massa jag måste ha gjort sen på kvällen. Just det, jag ska behöva ställa pulsen. Oj, just det, det här är ju... Shit. Det ska jag ju kunna göra idag. Åh nej, nu blev det ganska mycket jag ska... Ah, det är alltid så här. Alltså egentligen imorgon så har jag inte heller någonting. Tio speciellt. Just det, vi ska se på stol. Eller jag ska typ få en ny stol i julklapp. Kanske, om vi hittar någon. Men alltså jag känner typ inte. För att den här stolen, alltså det här ledret på den, så har, alltså det har blivit så extremt nött nu. Så det liksom faller sönder små bitar hela tiden och fastnar under mina fötter. Så det finns såna här små svarta pluppar överallt. Vänta, jag ska visa. Det här kanske ser ganska nasty ut. Och ja, alltså det här kommer på liksom en dag. Fast det är, jag dammsugar, det är sån här överallt i mitt rum. Alltså... Det är liksom här också. Alltså det är som överallt, till och med i sängen. Men ja, så det ska vi kolla på, men jag vet inte hur det blir med det. Men ja, kanske jag ska behöva få och städa. För jag vet att under jullovet så kommer jag typ glömma bort det. Och det var alltså nästan exakt 2 veckor sedan jag var städa senast. Så att det blir perfekt. Men jag tror att jag inte nu direkt ska fara, utan pappa tror jag håller på att laga någon mat. Så att jag tänker att jag kan redigera en stund. För gårdagens vlogg, alltså den kommer ha varit så himla lång. Eller den kommer vara skitlång. Så att den kommer ta typ 7 timmar att redigera, gissar jag. Så att det är bara att börja på. Okej, så där hörni. Nu har jag då redigerat klart och gjort en massa annat. Alltså klockan är liksom 22:05 nu. Ja, ni kanske inte såg där. Ja. Men alltså, gud vad konstigt det är att vlogga från den här sidan. Alltså jag känner redan att det börjar bli tungt här. Jag brukar ju alltid filma från höger sida. Men yes, jag hade redigerat helt enkelt. Och jag minns inte senast jag vloggade. Alltså, när var ens det? Alltså, what the actual? Det var precis när jag kom hem. Alltså gud, jag har inte vloggat nästan någonting idag. Alltså den här vloggen kommer ju vara hur kort som helst. Men alltså som ni säkert märker då, så har jag ju inte jag varit i pulsen och städa. Utan jag bara redigera. För jag tänker jag tar det istället imorgon. För imorgon har jag inte heller något planerat. Och nu när jag ändå vet att jag på fredag 11:30 slutar. Så att i värsta fall gör jag det först på fredag. Kanske kan bli så också. För att jag vet inte, imorgon kan jag vara ganska trött. Eftersom jag har haft det ända från 8 till 4 då. Och så ska jag ändå till stan med mamma och testa några stolar, så att... Yes, men... ja, ni ser här. Jag har riktigt mysbelys nu, just hur mysigt som helst. Men yes, alltså vad skönt att den här videon blev klar. Alltså, den tog inte alls någon länge att redigera. Inte så länge som jag trodde, faktiskt. Alltså, jag vet inte varför, men nu när jag har redigerat den här veckan i alla fall, så... har det gått skitsnabbt att redigera mina videos. Så det är ju hur nice som helst. Eller skit och skitsnabbt. Alltså, det har ju ändå varit 3-4 timmar. Men alltså, det är kortare än 26 timmar. Så att, yes. Men jag ska gå i duschen, vilket ska bli skitskönt. Och jag tror att jag ska lasa en lockigt hår igen. Alltså, det är typ det enda jag gör. Men alltså, mitt hår nu just, alltså, det ser inte bra ut när det är rakt. Alltså... Nej, speciellt inte. Alltså när färgen börjar bli som så konstig nu när det här bruna har kommit så långt ner och... Ja, jag vet inte. Alltså det, jag tycker det ser bäst ut som när det är lockigt. Jag tror inte jag kommer tycka det är lika nice att ha lockigt hår som brunett, alltså mörk brunett, än att ha nu blont hår i slingorna. Nej, i slingorna, i topparna, eller typ härifrån ner. Så därför så tänker jag att det var fint. Och det är som, det är typ lättare för mig. Alltså, det är bara jobbigt när jag har det... olaga. Mitt hår är som så slitet och så puffigt och det ska ju vara typ lockigt. Alltså jag skulle ju kunna göra handduksgrejen, men den är så mycket jobbigare. Okej, okay, vissa kanske inte alls fattar vad jag menar. Sådär, jag har ju själv lockigt hår typ, men alltså det typ blir inte av då jag använder handduk, utan jag måste som med en t-skjorta göra sådär för att det är så mjukare. Men jag har inte gjort det nu på skitlänge, men ja, jag tycker det är mer nice med det TikTok-klockarna och det blir helt enkelt mer nice. Men jag funderar på ifall jag ska vlogga imorgon också. För jag har som redigerat gårdagens vlogg nu. Nu har jag bara den här jag har filmat nu, alltså idag. Det är bara den jag har kvar att redigera och den kommer inte alls ta någon längd för den är ju skitkort.
Alltså, det kommer typ inte ens bli 10 minuter. Eller den kommer kanske bli det för att jag babblar så mycket. Alltså jag babblar hela tiden. Men det är väl bättre än att inte säga någonting. Men yes, jag tänker att jag tar bort sminken nu och går helt enkelt i duschen. Jag tror jag ska försöka ha i silver shampoo ett ganska bra tag. Så att det inte är så jättegult. Okej, så där hörni, nu har jag duschat. Som ni ser, det blev lite senare än jag trodde. Alltså nu är klockan 12:23:48. Alltså tiden bara går så här snabbt. Men mamma skulle faktiskt gå i duschen för mig. Så därför blev det att jag gick lite senare. Och sen så ska jag också ha det riktigt länge. Eller silvershampoo ska jag ha i länge. Så därför tog det en stund också. Alltså jag fattar inte. Redigeringsprogrammet får inte. Kom igen då. Alltså vad har den för problem? Men yes, jag har då lagat sån här moisturizer och lagat lite på armarna och sådär. Fast då har jag lagat body lotion. Så yes, men jag tror att Jonas ska komma hit imorgon. Men jag vet inte ifall han har morgonträning eller ifall han har det på kvällen. Så det spelar ganska stor roll. Alltså det är skitbra att jag har redigerat den här gårdagens vloggen idag. För om man kommer hit så kommer jag inte redigera. Så det är skitbra. Så i så fall så tänkte jag att jag kanske, alltså ifall han har morgonträning och kommer liksom efter jag slutar skolan, då det här skulle jag vill ha den här dagens video redigerad typ nu. Men jag ska se hur lång den är. Alltså det är på riktigt 10 videoklipp här i dagens vlogg. Alltså det här är ju hemskt. Yes. Men nu så ska jag antagligen redigera en liten stund. För att mitt hår är också dyngsurt nu just. Så att jag måste ändå hur som helst vänta på att det torkar. För jag kan lägga upp det i det här lockgrejen. Okej, så där hörni. Nu fick jag reda på att han har träning först på kvällen. Han ska till Haparanda på dagen. Men yes, så att han hade träning först klockan 7. Så att han kommer ju komma runt. Alltså 10-11 tiden typ. Så att det är på ett sätt skönt. För då kommer jag hinna göra allt jag vill ha gjort imorgon. Och inte behöver stress med det nu. För jag kände liksom nu redan att jag börjar få sjukt i magen. För att det liksom börjar bli så sent. Så att yes, jag ska börja gå och sova nu. Men klockan är faktiskt typ 12:30. Ja, 00:35. Så ja, jag ska helt enkelt bara la håret upp i såna här lockar och sen ska jag gå och sova. Men jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min dag idag. Så yes, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Godnatt!